Team Power. Vad var det? Det är de gula, de där gröna som inte gillar. Det är sådär. Men vad kostar det då? Samma pris. Nej, jag har fattat att det var en juli. Ett varje gång. I mitten av juli. Eller vad? En fin sommar där. Så fick han det. Fyra sådana grannar. Oj, har du tagit av den? Har du tagit loss den? Har du ätit upp den? Duktig Atlas. Hej.